När jag startar upp PowerPoint med ett helt vanligt nytt tomt dokument så får jag ju inställningar som jag kanske inte alltid vill ha. Som fel teckensnitt, fel bildstorlek eller fel temafärger att välja mellan. Dessa kan jag gå in och ändra under designfliken. Till exempel bildstorlek finns här under anpassad bildstorlek. Där kan jag välja A3 som jag ska göra idag eftersom jag ska skriva ut på skrivare. Och jag kan också välja att det ska vara stående. En poster helt enkelt. Och då får jag frågan, hur vill du göra med det innehållet du har för att anpassa till den nya sidan? I det här fallet spelar det ingen roll vad jag klickar på eftersom jag inte har gjort något innehåll än. Jag vill också ändra temafärgerna. De är som standard dessa översta här. Jag vill ha flera nyanser av de varma gula färger. Så jag klickar på gul. Jag vill ändra teckensnitt. Jag vill inte ha den här kalibri som den väljer från början. Jag tror jag testar den istället. Och så vill jag ändra bakgrundsformat. De här färgerna var väl inte precis det jag önskade just nu. Under alla de här så kan man ju specificera sina egna grejer. Jag vill välja en egen bakgrundsfärg. Då klickar jag på formatera bakgrund. Här kan jag då välja en ny fyllningsfärg. Jag väljer den gula som har kommit upp i temafärgerna. Nu har jag en grundinställning för mitt dokument. Till exempel så finns de nya temafärgerna högst upp när jag väljer färger någonstans. Tänk bara på att skrivare beter sig lite olika. Speciellt när du har en fylld bakgrundsfärg på det här sättet. Att du lär få vita kanter på de flesta skrivare. Eller att färgen blir väldigt flammig för att den går på ett så stort område. Så när du är färdig med en design, var beredd på att duplicera den designen och sen ändra den till vit färg. Så se till så att du gör en design som även skulle kunna funka på en vit bakgrund. Eller att du i alla fall gör om färgerna så att det funkar även på en vit bakgrund. Ifall du nu skulle få problem med utskrifterna. Lycka till!